hälsan och tack för att du ställde upp på en intervju. Mm, tack. Vad heter du? Jag heter Emil Silvesberg. Mm. Hur gammal är du? Jag är 12 år. Vilken klubb spelar du fotboll i? Jag spelar fotboll i IFK Blåsjön. Har du varit med här på Elbjörnsjö fotbollskamp tidigare? Nej, det förstår jag. Men jag känner några som typ, några av mina kompisar har varit här tidigare. Ja, okej. Okay. Så var det därför du också ville vara med, eller? Ja. Mm. Vad har du varit det bästa här på Elbjörnsjö fotbollskamp? Ja, alltså liksom, det har varit fulst, men det bästa är typ smålagsspel och sånt. Smålagsspel och skottar? Mm. Ja. Och vad har varit det sämsta? Inte? Mm. Ingenting? Allt var typ bra så. Inget har varit så dåligt. Det är bra. Har du lärt dig något nytt? Nej, men jag har blivit bättre på vissa saker. Typ som målkontroll och ja. Mm. Vad tycker du själv att du behöver träna på? Eftersom du, jag är målvakt så typ, jag är lite allmänt. Jag kan ju vara bättre på allt. Mm. Och vilket är världens bästa fotbollslag? Manchester United. Är de bäst? Varför är de bäst då? Jag tycker om dem och spelar bra fotboll. Okej, tack så mycket för att du ställde upp på intervjun och lycka till med fotbollen. Ja, tack.